Hej och välkomna tillbaka till Projekt och experiment. Idag så kommer vi göra slime på två olika sätt. Vi kommer använda skolim i båda fallen. Men i den första varianten så kommer vi använda oss av en kemikalie som kallas för borax eller natriumtetraborat. Den andra varianten kommer använda sig av väteperoxid. Vi tar och börjar med borax-slimet. Så hur gör vi det här slimet? Dels kommer vi behöva sånt här skolim. Det innehåller en kemikalie, en av två kemikalier. Det är lite oklart, står lite olika på olika sidor. Men antingen är det polyvinylacetat eller polyvinylalkohol. Och det här är en polymer. Mellan de här polymerkedjorna så kommer vi kunna infoga något som kallas för tvärbindningar. Och det är det boraxet gör. Det vi kommer behöva helt enkelt är lim, borax och vatten. För det här, jag tycker vi använder hela den här. Se om vi får lös hela den här. Nu när vi har allt lim upphällt i den bägaren så ska vi ha i en lika stor mängd vatten. Så. Sen kommer vi också använda oss av en mättad boraxlösning. Vi blandar borax och vatten. Vi tar i lite för mycket nu så vi... Jag tror det där borde räcka. Och nu har vi dekanterat bort den här mättade boraxlösningen från resten av saltet. Så, och nu har vi egentligen bara en sak kvar. Och det är att blanda de här två. Det är alldeles löst här. Det finns ingen chans i världen att jag skulle kunna plocka upp det där om jag försökte. Så nu ska vi blanda de här två lösningarna. Vi ser helt enkelt vad som händer när vi gör det. Jag kan börja med skeden och sen går jag ner med händerna. Ser hur den börjar gegga upp sig. Häller av lite av vätskan kanske. Slime. Snart. Vi måste bara arbeta det lite till, tror jag. Och här. Ja, det verkar lite som ost nästan. Vi gör så här. Om vi häller ner allt i plastpåsen och sen arbetar vi lite med det där. Mm. Underbart. Så som ni ser här, är det här ganska slimigt just nu. Och man fick inte jättemycket, men det är ändå en ganska stor mängd. Och det här är faktiskt en icke-newtonsk vätska. Och det innebär alltså att man kan bryta det här. Men sen kan man låta det flyta ihop igen. Fett coolt. Oj. Här är lite uppsnabbad video på när slimet flyter ut i en bägare. Ytterligare en sak man kan testa är att hälla i lim direkt i den mättade boraxlösningen. Och alltså inte späda ut innan. Och det kanske till och med är bättre. Och om man vill så kan man sedan dra ut individuella maskar eller till och med hela tarmsystem. Metaforiskt sett, naturligtvis. Huvudsaken är i alla fall reaktionen. Och om man så vill dumpa i en hel flaska och sen knåda om så får man förmodligen samma resultat. Och jag tyckte faktiskt den här metoden var lite lättare och mindre krånglig att få ihop till slimet sen. Så totalt fick vi så här mycket slime. Och då använde vi faktiskt 2 stycken limbehållare. När man är klar med slimet, då så är det faktiskt bara att lägga in det i en sån här liten burk. Och sen kan man förvara det.
och ta fram den när man vill leka med den igen. Nu till slime nummer 2. Och då kommer vi använda oss av samma lim och också väteperoxid. Så jag har inte testat det här innan och jag har inte sett någon som har gjort det innan heller. Så vi får se vad som händer. Men jag tycker att det teoretiskt sett borde fungera på samma sätt. Så, lite snabb kemi alltså. Varför tror jag det här kommer fungera? Jo, här ser vi den kemiska strukturformen för polyvinylacetat, kemikalien som finns i det limmet. Och där är en tredje bild av väteperoxid. Det jag tror kommer hända är följande. Väteperoxid sönderdelas vid 150,2 grader Celsius. Så det kommer komma nästan som en sax här med temperaturen. Och då får vi 2 stycken OH-radikaler. Och de kommer vilja dra till sig en väteatom. De borde sno en av de där 3 väteatomerna. Så att vi får H2C där. Och då så kommer vi få in en annan polymerkedja också H2C. Vilket borde innebära att det här kolet kommer kunna bilda en tvärbindning med någon annan polymerkedja. Och därför borde vi få precis samma effekt här som vi fick med borax-slimet. Det vi ska göra helt enkelt är att blanda det där skollimmet, det som innehåller polyvinylacetat, med väteperoxid. Sen kommer vi hetta upp det till 150,2 grader Celsius, vilket kommer göra att väteperoxiden kommer delas upp i fria OH-radikaler som kommer slita loss en väteatom som gör att det här kolet kan binda till ett kol på en annan polymerkedja. Så, nu är vi alltså ute. Eftersom jag inte har gjort det här innan så tänkte jag att vi skulle testa med att blanda lika mängd väteperoxid med skollim. Och tanken är nu, för att vi ska få den här väteperoxiden att brytas ner in till fria OH-radikaler så behöver vi hetta upp det. Och det är därför vi använder ganska mycket väteperoxid med tanke på att det här är en 12% lösning av det. Så vi vill egentligen få vattnet att koka av så vi kan få väteperoxiden till en tillräckligt hög temperatur för att det ska kunna brytas ner. Så nu tar vi och blandar de här. Och sen får vi vänta helt enkelt och se vad vi får för resultat. Man börjar höra något litet som puttrar där. Så nu kan man se lite som bubblar där. Oj, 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 oj. Oops. Det där var... Snälla. Bubbla inte över. Okej, nu har det börjat koka i alla fall. Snälla, bubbla inte över. Fan också. Nej, det där var inte så jättebra. Men tänk om det blir några slime av det där. Polymer. Så jag överförde väteperoxiden till den där bägaren. Det här var det som var kvar i den andra bägaren. Så jag ytterligare lite tid har passerat. Ni ser att det är lite geggigt. Frågan är om det är orsakat av de faktiska tvärbindningarna som väteperoxiden kanske har skapat om den har gjort några få. Eller att det är så här limmet beter sig helt enkelt när det kokas ner. Här trodde jag koncentrationen H2O2 var hög nog för att höja temperaturen till 150 grader. Så därför satte jag plattan på max. Så förhoppningsvis nu, på max värme, så har det bildats lite tvärbindningar. Kanske, vi får se vad det här... Oj, det där är slimigt. Men om det är tvärbindningar så borde vi kunna hälla ner det här i vatten och fortfarande ha kvar samma konsistens. I och med att man kunde göra det med borax-slimet så borde man ju kunna göra det med det här slimet också. Åh, fy fan. Och nu har vi nere allt, eller det vi fick tag i vatten. Jag tror faktiskt det är möjligt att vi har lyckats göra slime på det här sättet. Det här skulle inte vara en användbart slime. Det är ganska obehagligt slime faktiskt. Så det var allt jag hade att bjuda på för den här gången.
Hoppas ni gillar det. I så fall får ni gärna gilla videon. Ni får också gärna lämna en kommentar där ni skriver vad ni tror hände, om ni tror det sista experimentet lyckades. Vi ses i nästa video!